Välkommen till en vanlig dag i ett helt vanligt villakvarter. Här bor Konrad Lilja och hans fru Louise. I 18 år har de delat sitt liv tillsammans. Konrad är en hyvens man, en grävande journalist med stora ambitioner och ett hjärta av guld. Men det han inte vet är att hans snarstuckna och karriärinriktade fru har ett gott öga till en annan man, sin chef. Konrad har ett projekt på gång. Han hör talas om ett fall där simmar försvunnit spårlöst i en liten by i bergen. När han sitter hemma och jobbar med sin research går Louise ut på after work med kollegorna. Eller i alla fall en av dem. Chefen Tony Roos. Popcornmaskinen fick Louise av sin man i 5-årig bröllopspresent. Nu planerar Konrad fredagsmys tillsammans. Älskling, kan du släppa arbetet en stund? Kom och se på film med mig, ropar han från soffan. Louise sätter sig inte med Konrad i soffan utan i sin rosa fåtölj istället. Louise tänker på någon annan. Var har du varit? Frågar Konrad sent på kvällen när Louise kommit hem. På springtur, säger hon. Jag tar en dusch, vänta inte uppe på mig. På eftermiddagarna rör sig Konrad i parken, umgås med nya och gamla bekantskaper och intervjuar spännande människor. Har du möjligtvis hört talas om Forgotten Hollow, byn i bergen där simmar försvunnit spårlöst? Samtidigt i det lilla enplanshuset som varit makarna Liljas hem i många år pågår någonting helt annat. Tony Roos är på besök. Vem som går vinnande ur striden är oklart, men Konrad inser att hans fru inte är den han tror och att han plötsligt vet hur det känns att få sitt hjärta krossat. Där är vi nu. Det är första morgonen efter Louise otrohet som Konrad alltså ertappade henne med, och han vill inte vara kvar i det här äktenskapet. Jäklar vad arg han är. Louise, han är färdig med henne nu. Han vill inte vara gift med henne mer. Innan han flyttar ut från deras gemensamma bostad så ska vi plocka ihop hans saker här i den här lilla hörnan. Så vi ska se vad som går att dra dit. Går det att plocka på sig kamera? Går det att plocka på sig någonting annat? Mm.
Jag skulle vilja ta med mig hans research som han har i alla de här kartongerna och som Louise har klagat på. Jag kanske kan lägga det i hushållskatalogen så kan vi alltid hålla tummarna för att du följer med. Kanske. Han ska ha med sig all sin research, sin gamla kamera, sin lampa som han har ärvt av sin morfar som var journalist och som han beundrar väldigt mycket. Alla sina böcker ska han ha med sig. Så. Vi tar datorn också. Det skadar inte. Så där. Nu ska vi ge upp det här en gång för alla. Han är otroligt arg på henne fortfarande. Vad bra. Skäll ut. Provocera. Oh. Blarn, kajul, not a dream. Man behandlar inte mig så här. Zimp, jabbano jimna. Vi har varit tillsammans i 18 år, gifta i 7. Hur kan du göra så här mot mig? Det är skilsmässa. Abenor finay spenu letame. Försök inte det där, Louise. Försök inte tala bort det här. Vi ska inte vara gifta längre. Ställ ner pizza. Nu är det slut. Savara? Savara? Nibs! Way before! Ser ni vad glad han blev på en gång? Dina krokodiltårar fungerar inte. Oj! Oj, vad är det som händer? Men gud! Hon försöker bara få uppmärksamhet, har alltid gjort. Gå ut och stampa i soporna, Konrad, så känns det bättre. He is mad. Han stampade en gång. Okej. Jag tror att vi tar och bryter upp det här, den här relationen nu. Och så ska Konrad flytta. Okej, här har vi då vårt nya hus som vi ska spela i den här vampyr-letsplayen. Varför springer han runt? Det här har jag sett förut och de verkar inte vilja gå in i de här stora grindarna. Jag ska kolla vad det är. Men det här är i alla fall det huset som vi ska spela och som Konrad nu har hyrt. Efter sin skilsmässa från Louise. Han är journalist. Oj! Han försöker lugna ner sig i spegeln där. Vi ska se. Lås dörr. Kan han gå hit? Så. Kan du gå hit? Hallå? Så ja. Då så. Då går vi in. Och så här ser alltså huset ut på utsidan. Jag gillar det här bygget. Måste jag säga. Och det här är en gammal ödekåk som Konrad har hyrt. Han har inte köpt huset utan han hyr här. Självklart har han köpt huset, alltså rent tekniskt i spelet. Man kan inte hyra hus, men jag tänker att han har köpt det. Det har stått tomt ett tag och nu när han skilde sig från Louise så var han tvungen att ha en snabb lösning på sitt bostadsproblem. Och då hittade han en liten annons om uthyrning av det här huset. Så vi går in, tycker jag. Så där är jag. Nu så, ska vi ta en liten titt på huset. Där Konrad ska utföra sin research om vampyrer som han har hört talas om. Eller rättare sagt, anledningen till att han är här i Forgotten Hollow. För att han har hört rykten om att det har försvunnit en massa människor i det här kvarteret. Och det Konrad det här får göra det är att undersöka vad det är som har hänt och vart de här människorna har tagit vägen.
Så, det här är ett ganska nedgånget hus. Först har vi en hall som har ett stort torn. Så jag kan visa hur det ser ut. Så där, det är öppet hela vägen upp i tak med den där ljuskronan där uppe. Och när man kommer in så hänger ett porträtt här. Sen kommer man in i den lilla salongen. Där vi har en öppen spis. Med lite porträtt och sånt. Till vänster här där Konrad var alls nyss. Här finns det ett badrum. Med badkar. Och toalett. Går man in till vänster här så har vi ett kök. Som är ganska nedgånget. Det har en öppen spis. Och en konstig receptbok med ett hjärta på. Och sen har vi matsalen här inne. Med de här stora fönstren som är helt övertäckta av gardiner. Och en flygel och en eldstad. Går man upp för trappan här. Så kommer man till biblioteket på andra våningen. Här kan Konrad göra mycket research. Och går man in hit så har vi ett arbetsrum. Alldeles utmärkt. Här ute har vi en liten balkong ut mot gatan. Och så går man in här så kommer man in i sovrummet. Som inte har använts på länge. Det står lite lådor och sånt här förvarat här. Innanför sovrummet så finns det en gammal barnkammare eller skrubb. Där det just nu bara är en massa prylar. Och övertäckta fönster precis som i alla andra rum. Ooh, creepy. Någon har försökt klösas ut här. Och innanför det har vi ett litet badrum med badkar. Det finns en våning till också. Så går vi ner till hallen här ute. Så har vi en klädskrubb helt enkelt. Där gästerna kan hänga in sina jackor. Oh, nu är det grannar här. Men i klädskrubben finns det också en dörröppning. Och går man ner här i källaren. Vad kommer man till då? Oops, jag måste gå ner manuellt så här. Jo. Då kommer man till en källarvåning. Med ett porträtt. Och en gammal kista. Creepy! Konrad har inte upptäckt det här rummet än. Men he will. Okej, vi fick gäster. Så att det är väl bäst att vi öppnar dörren och ser vem det är. Bjud in grannar. Emo-granne. Ska se. Ja, Konrad är jättearg på sin exfru fortfarande. Ledsen att han har varit tvungen att skilja sig efter 18 års förhållande och 7 års äktenskap. Och hon bara spolade ner det i toaletten liksom, utan att blinka. Så fort hon träffade sin, hade chansen med sin chef så tog hon den. Vi kan väl hälsa och lära känna varandra. Oh, whoopee gorge! Antrip! Diskutera intressen. Oj, vad är han? Hoppas det går över snart. Diskutera logiska gåtor. Wadida, huh? Caleb. Hörru du Caleb, vet du någonting om personen som har bott i det här huset innan mig? Frolis. Är det någonting du känner till? Kan du kanske komma med lite input på vad jag kan förvänta mig av att bo i den här nya kvarteret? Oj, han är jättearg. Nibahana Ufrim. Han ska inte hålla på förolämpa främlingar här. Han kan berätta om en idé till en av sina nya berättelser. Bomkaro Gabak
Kissib! Oh. Yibs! Jafu! Små prata om tomtpriser. Och sen tycker jag att Caleb ska gå. Faktiskt. Det är inga andra grannar här att hälsa på just nu. Oj! Okej, okay. Caleb drog jättefort, men Conrad tänkte att han kanske hade bråttom helt enkelt. Vi ska gå hit, här ligger en massa gammal post, så det är kanske säkrast att städa upp den först och främst. Så. Och så kan vi gå och hämta posten. Vad har vi här? Tack för att du registrerat ditt hem hos Vampyrrådet. Vi hoppas att du gillar den här gåvan som tack för ditt deltagande. Vadå Vampyrrådet, tänker Conrad. Vad menar du? Och han fick ett plasmapaket och det vet han inte riktigt vad det är. Men ja. Konstigt, men så kan det vara. Jag tror att vi rensar upp lite grann här inne i arbetsrummet. Sådär, då har jag ställt i ordning hans arbetsplats här med all hans research i lådor här vid väggen och hans inramade artiklar, vi har hans diplom, hans favoritlampa och datorn här. Åh, stackars Conrad. Jag hoppas du kommer repa dig snart. Åh, vännen. Jag älskar redan den här simben. Hur mår han? Han har lite dålig energi, så att jag tycker att han kan få gråta ut ordentligt här. Sådär, ja. Släpp ut det bara. Släpp ut det ordentligt, Conrad. Ja. Hörru, jag hörde att du blev fiende med Tony Ros. Den killen är ett riktigt kräk. Tack Camilla, tack så mycket. Han kan väl ta och skicka ett sms till någon av sina vänner i hemkvarteret. Skicka ett ledset sms till Lena. Hörru Conrad, du låter verkligen nere. Kom hit så ska jag muntra upp dig. Nej, men hon kan väl komma hit istället, tycker jag. Bjud in. Mimlet. Kiarba Uchima Tissaweb. Paraflueheng. Vi lagar lite mat. Det är ordentligt kallt här i huset, så det är väl bäst att vi tänder öppen spisarna. Så att vi får upp värmen lite grann. Och så ska vi laga lite mat också. Det kanske är säkert att göra det när hon har kommit. Hon står här ute, jag hoppas hon kommer komma in. Den här grinden är så cool, jag älskar den. Så, nu är Lena här. En av Conrads vänner från Willow Creek. Knäll om problem. Be om råd. Så ska vi
laga lite mat sen. Vi kan göra lite chips med salsa. Dupa. Many grubs, many papuka. Ugh. Oh! Chew. Ah. Hoppas hon har några bra råd till honom. Miku. Ja, nifl, sahibsa. Ugh. Kan jag mubsna? Henpei, Arthuric, Jobs, Finba, Machesine, oh. Lamas, Kithara, Gorsoy. Jag måste flytta den här växten, den sticker in. Kan du laga mat? Sådär, ja. Konrad då, vem är han? Jo, han är en undersökande journalist helt enkelt. Och han, om vi kollar här så är han en nördhjärna. Han är intresserad av fotografering. Han är duktig på författande. Han har bra karisma, logik och ja, hyfsad på matlagningen då. Och sen så är han bokmal. Han är god. Han är väldigt godhjärtad, har ett stort hjärta och vill alla gott. Han är pjoskig. Han blir illamående av att hantera rå fisk. Han gillar inte spier och blod och insekter och sånt. Det tycker han är lite äckligt. Sen är han snabblärd. Så det är den simmen vi har att arbeta med i den här vampyr-letsplayen. Spännande! Jag ser verkligen fram emot att undersöka det här tillsammans med honom. Hur går det med maten? Blir det något? Sådär, ja. Vi kan väl kalla till bords så kan de äta lite grann tillsammans. General, Granfo. Det är i alla fall tur att man har vänner som man kan söka tröst hos. Oh, han sätter sig ner i tronstolen här. Ta för sig ordentligt. Men se till att öppna upp lite grann här, Konrad, och få bort de här mörka gardinerna. Så kanske du kan få det här huset lite mysigare till slut. Jag kan diskutera författare med henne. Nibs. Ja, Nibs. Han är så ledsen. Morib Zebazia. Ah, Frickagene. Onophob. Gud, vad är det för musik de lyssnar på? Gorsoy Flazzle. Jibla. Så roligt. Parsif Yedabu. Yes. Robin Parsifay. Sambo Yelps. Byt till pratkanalen. Jag tror han gillar pratradio. Renith Padounce. PR Control. Watanini. Chofik Kappa. Gish Double Legume. Jag är intresserad för jambiska verser. Newlitz. She's a regu. Skurbs. Nu blev man lite exalterad och kom upp i varv ordentligt. Umbik Wibni Aksumar. Vänskap hjälper alltid när man är ledsen. Då kan man ta hem någon som man litar på och tycker om. Så blir det bättre. Uh-huh. Wadida. Berosh. Oh, Amudia. Så. Vi kan passa på att intervjua henne när hon ändå är här. Så jag har intervjuat henne förut, så det kanske inte funkar längre. Ska se. Kom igen nu, Konrad. Du eller diskar och är ordentligare. Arvo Vinia Quar, Jabbar, Flizza, och sen tycker jag att vi ska bena gå hem faktiskt. Och hon är också pjoski, precis som han. Visst att de hade mer gemensamt än att de bara bodde i samma kvarter innan. Wish.
Garza, Navweenok. Oh, wrong to Bibs. Så, dags att gå. Så där. Han är så otroligt trött och utsliten nu efter att ha haft en så jobbig dag. Så jag tror faktiskt att vi ska släcka de här brasorna. Konrad är inte en sån som gillar att ha brasan tänd när han går och lägger sig. Han är rädd att huset ska brinna ner. Så. Och sen så får han gå och lägga sig för dagen och sova ut ordentligt. Nästa dag är det lördag. Då är han ledig och då ska han ge sig ut i kvarteret och försöka undersöka den här saken. Så, gå och lägg dig. Ja, så ja. Det blir bättre snart. Han vill spela piano från att vara ledsen. Nej, vi har precis varit med varandra. Vi ska inte gå på kryddfestivalen. Så. Vi avslutar den här Let's Playen här och så ses vi i nästa avsnitt och då kommer vi dra igång ordentligt efter den här lilla introduktionen till Konrads liv. Ha det bra så länge så ses vi då. Hej då!